kommer inte plugga efter plugget online. Ett procent som gäller igen, och jag tänkte vi skulle kika på ett problem som kan se ut på det här viset. Det här är också en jättevanlig typ av procentproblem, där man vill ha svaret i procent. Tidigare så har vi kanske räknat ut hur många kronor 25% är utav någonting exempelvis, eller hur många stycken någonting är. I det här fallet så ska vi få fram svaret i procent. Räkna ut delen i procent i det fallet. Och så här ser frågan ut. Hur många procent är 5 kronor av 100 kronor? Skulle lika gärna kunna handla om man frågar så här. Hur många procent i klassen är det som har jeans? Man räknar hur många stycken det är som har jeans. Och ska räkna hur många det är utav alla i klassen. Hur många procent i klassen är det som är ljushåriga? Eller någonting sånt där. Va? I det här fallet var det alltså. Hur många procent är 5 kronor av 100 kronor? Det här ska man tänka så här. Att jag tar den lilla delen och dividerar med det hela. Delen genom det hela brukar man kalla det för. Ursäkta. Den lilla delen här är då 5 kronor. Alltså hur många procent är 5 kronor utav det hela som i det här fallet råkar vara 100 kronor. Vilket var hemskt lämpligt. 5 delat med 100. Om jag nu använder en miniräknare till det här så skulle jag få då svaret 0,05. Eller man kanske ser det direkt också, 5 delat med 100, det är 500 delar. Som jag sagt tidigare så betyder procent 100 delar. Så här har jag ju svaret på en gång. 500 delar, 5%. Men annars, om jag slår ett decimalform så får jag 0,05. Och multiplicerar det med 100 så blir det då 5%. Att göra om från decimalform till procentform. Då multiplicerar vi med 100, flyttar kommat alltså 2 steg åt höger och då får det procentform. Svaret alltså, hur många procent är 5 kronor av 100 kronor? Jo, det är 5%. Delen genom det hela. Tack så mycket.